där brinner han. Nej, det var nog fan jag som satte fel på honom. Svenskarna har ingen stridslinje överhuvudtaget här. Jag kan inte se, jag är lite utanför de stora fighterna nu. Är vi med i samma eller? Jag vet inte. Nej, jag tror inte det. Nej, men du har inte med, du har inte Martello, Martello Tower på din stridslista. Längst upp. Bara danska flaggor överallt här. Ja, jag släpper den här killen nu. Han drar mig för långt ifrån fighten här. Ja, jag kan inte stå emot här. Vad lämnar de för? Ett helt gäng svenska skepp som lämnar området runt Oranjestad. Constitution dök upp.
Ja, jag satt eld på honom. Du är så elak, är du? De Leon kan ju vara spanskt också. Jag tänker spanska, just namnet Isabella också. Jo, men jag förklarar att jag tänker på Leon som är Leon. Alla kopplar vi upp olika saker på olika sätt. Ja, precis. Jag säger inte att det är det. Jag säger inte att jag är rätt, men jag har aldrig fel. Ja, så kan det vara. Åh, oh, vilken snygg manöver. Och så tar vi aktorspegeln på denna stackaren. Aktorspeglet. Han ser lite ledsen ut den där. Lafitt. Väldigt låg i vattnet. Ja, det är knappt jag kan skita på dem längre. Och jag är liksom precis bredvid honom, jag kan inte skita. The Barry eller? Ja, ah, han sjönk nu. Ja, det är. Nu tänker jag gå rakt in akt om honom, så du är med på det, Traxxon. Ja. Jag skär nämligen hålla din linje här. Jag borde kunna hålla rak kurs här, va? Jag ser inte för röken, jo då, det är lugnt. Jo då. Ja, jag fick hjälp på honom. Snyggt. Fast inte det vi är ute efter här. Här vill man göra så mycket damage som möjligt. Ja, det blir en jävla massa damage gjort om man exploderar. Men... ja, inte samma spelmekanik som i World of Warships. För där en explosion räknas som att han gör drivers på sig själv då. Ja, jag lyckas hålla fronten mot den varje gång han har skjutit. Det är ju bra. Så han styr runt lika snabbt som jag är. Eller lika långsamt, ska man säga. Ja, fast slår du seglen så går du snabbare. Ja, men jag släpper in dig där istället. Jag har ändå laddat klart den här sidan nu. Jaha. Vinden. Lite fast. Glömt på. Ja, jag släppte fel knapp. Jag släppte R, eller vet du det? D istället för E, så, och så satt och tryckte på F. Vad fan, går in på autoskipper igen då? Men nej. Jo. Ja, slå runt då. Annars kommer jag göra ont. Jag känner mig som en större liten lillebror för honom nu. Jag tycker Snowen ser ut som en lillebror till den. Faktiskt. Ja, i och för sig. Det har du nog rätt i. Men alltså, jag menar själva hur jag styr runt röven på honom och skjuter hela tiden. Ja, ja, jag förstår vad du menar. Men jag bara ville flika in med det. Att jag tycker Snowen är jävligt. De har mycket likt utseende. Skjuter precis framför dig. Jag tror det. Ja. Det var rätt snyggt gjort faktiskt. Då får du en skott den här jarset på när bara så blir om lite av hans kanoner. Åh, fy fan. Fy fan. Åh. Fan, gick han med sikt alltså. Alltså, jag kör nästan cirklar runt honom. Thank you.
Nej, jag förstår inte varför de har fått Pippi på att säga att de ska vara historiskt korrekta när det är så långt ifrån. Vad trevligt av Hein Myk att gå in och ta hela den bredsidan så jag kan komma efter han är oladdad. Ja, jag håller på att träffa Hein Myk med min karonat. Jag tror inte jag gjorde det. Nej, han har laddat om, fan. Ja, han missade nästan då. Nej, det var nog fan jag som satte fyr på honom. Med min aktorkanon. Jag tänkte säga tracks. Var det du som sköt snabbt? Nej, jag hade inte hunnit. Nu sköt.